Nu? Eller ja. Nej, men det verkar inte som du tyckte riktigt mycket om opera. Jo, absolut. Det... Och jag tycker nämligen väldigt mycket om Bulle. Ja. Ha. Men du ska vi... Ja, bra. Nu ska du få... Kan du en operaria? Ja, det är bra. Johan, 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 bjud mig på en saffransbulle, bjud mig på en saffransbulle. Johan, bjud mig, bulle, Johan, Johan, bulle, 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 Johan, bjud mig på en, Johan, bjud mig på en, bjud mig på en bulle, Johan, bjud mig på en bulle, Johan, bjud mig på en bull, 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 bulle. Fantastiskt! Loa Falkman! Och där sprack körschemat! Nicke Woods. Finns bara en Loa Falkman.